Varje dag utsätts företag och verksamheter för att pengar från olaglig verksamhet tvättas vita. Det är ett internationellt problem som hotar hela samhället och det finansiella systemet. Detsamma gäller finansiering av terrorism, där även små penningströmmar kan få stora konsekvenser genom att bidra till allvarliga terrordåd. Penningtvättslagen finns för att motverka dessa brott. Och föreskrifterna kompletterar med vad företag måste göra för att följa regelverket. En riskbedömning gör företaget genom att bland annat analysera vilka hot och sårbarheter som finns i den egna verksamheten. Riskbedömningen används som grund för att upprätta rutiner inom företaget som ska följas för att motverka penningtvätt och finansiering av terrorism. All personal måste få utbildning om regelverk, företagets riskbedömning och rutiner. Och de ska få löpande information om nya metoder för brottslighet inom penningtvätt och terrorismfinansiering. Företaget ska skaffa sig kundkännedom, bland annat genom att fastställa kundernas identitet, den verkliga huvudmannens identitet, syftet med transaktionen samt omfattningen av kundrelationen. Riskklassificering är ett sätt att dela in företagets kunder utifrån risknivå. Låg risk, normal risk eller hög risk. Företaget ska också ha rutiner för löpande övervakning av kundernas aktiviteter och transaktioner som gör att avvikelser kan upptäckas. När företaget misstänker penningtvätt eller finansiering av terrorism ska rapportering ske utan dröjsmål till finanspolisen via systemet GoAML. Alla dessa åtgärder ingår i en ständigt pågående process och de ska gemensamt bidra till företagets totala bedömning av risken för att utnyttjas för penningtvätt eller finansiering av terrorism. Lär dig mer om alla delar i processen. Mer information finns på webbplatsen hos den myndighet som tillsynar din verksamhet.